Åh oh, nej. Disk på hinder två när Uno går i tunneln istället för balansen. Applåderar vi dem i mål? Så kör vi. Man måste ju komma ihåg också att det är en stor prestation bara att ta sig till SM. Så att det är, man ska vara absolut nöjd bara med att vara här och springa och få visa upp sin häftiga agility. Nu tar de upp på A1 och det är en träff. Skickar jättefina linjer där runt. Där tar han tyvärr bogen i hindret.